Ja. Välkomna till årets första fullmäktigemöte. Och vi ska konstatera sammanträdets laglighet och beslutsförhet, paragraf 1. Och det här meddelat stadsfullmäktiges ordförande Bo Kronqvist har meddelat att han inte kan fungera som ordförande i stadsfullmäktige under perioden 7/1-7/3/2019. Förste vice ordförande Mikael Lindvall fungerar under tiden som ordförande för stadsfullmäktige. Enligt förvaltningsstadgans 94 paragraf kan vid behov ordförande med fullmäktiges samtycke överlåta ordförandeskapet vid ett sammanträde till en vice ordförande och under tiden ta del i sammanträdet egenskap av ledamot. Så ifall någon funderar varför vi har Bosse med oss ikväll så är det därför. Så konstaterar vi närvarande
Thomas, varsågod. Blomqvist Robert. Ja. Kaldén Anna. Ja. Flen Elli. Ja. Frostdal Roger. Ja. Frostdal Steven har anmält förhinder som ersättare kallas Överfors Mikael. Ja. Blomqvist, Frostdal Blomqvist Siv. Ja. Gran Stefan. Ja. Grönros Major har anmält förhinder som ersättare kallas Olausen Fritz. Ja. Hegar Carita. Ja. Häggblom Anneli. Ja. Ingman Ronny. Ja. Jansson Bengt. Ja. Karl Thomas. Ja. Cengo Anna. Ja. Kronqvist Bo. Ja. Lavast Sören. Ja. Lindgren Marlene. Ja. Lindvall Mikael. Ja. Nyholm Steve. Ja. Nylund Elin. Ja. Nylund Kenneth har anmält förhindra som ersättare kallas Kass Mattias. Ja. Paul Maria. Ja. Sari Ted har också anmält förhindra som ersättare kallas Frostdal Jan-Erik. Ja. Sjöberg Stefan. Ja. Sjöblom Joel. Ja. Viklund Tom. Ja. Och Wikström Karl-Erik. Ja. Kallelse till det här fullmäktige mötet så har blivit utannonserat på de platser som har tidigare bestämts. Och vi har konstaterat närvaron. Så vi kan konstatera att mötet är lagenligt sammankallat och beslutsförda. Paragraf 2. Val av protokolljusterare. I tur att justera protokollet så är Roger Frostdal och så blir det Siv Frostdal Blomqvist. Och protokollet så justeras elektroniskt senast måndagen den 4/2 före klockan 16. Paragraf 3. Godkännande av föredragningslistan. Vi har 3 stycken motioner. Åtminstone. Vi godkänner föredragningslistan och 3 motioner till. Paragraf 4. Kameraövervakning på torget. Bo Kronqvist. Och vi har ett förslag att godkänna den här motionen enligt tekniska direktörens förslag. Och jag ger ordet åt motionsställaren Bo Kronqvist. Herr ordförande, bästa fullmäktige. I princip så tycker jag ganska lika som det där stadsstyrelsen eller beredningen. Men det där, jag är väldigt glad över ungdomsfullmäktiges engagemang i det här och understöder deras tankegångar. Maria Palm, varsågod. Bästa herr ordförande, bästa fullmäktige. I Nykarleby stads vision så ingår det att alla Nykarlebybor ska känna sig trygga. Även ungdomar som rör sig kvällstid i vår stad. Det här är också stadsstyrelsens vision. Vi anser att polisens kameraövervakning skulle vara en åtgärd som skulle öka tryggheten i centrum. Och det här är orsaken till att vi vill ha den här diskussionen inför budgeten för 2020. Vi har för detta år en mycket sträng budget. Och stadsstyrelsen vill göra sitt yttersta för att hålla den här budgeten. Kostnaden för kameraövervakning finns inte i årets budget. Däremot kan vi med glädje se att välfärdsnämnden påtalar att vi ska öka trivseln på torget.
Jag önskar att vi därför kan följa upp det arbete med förväntan som välfärdssektorn gör och ge tid för kameraövervakning till följande års budget och diskussioner. Thomas Karp, varsågod. Herr ordförande, ärade fullmäktigeledamöter, bästa åhörare. Jag måste väl först och främst påpeka att det är Karv med V och inte med F. Min namn hade skrivits mycket i pressen den senaste tiden. Jag vill nog bara påpeka att vi är två olika personer. Så att behöver inte förväxlas. Men ja, angående motionen då. I den motion som Bosse Kronqvist lämnade in i maj 2017 så skrev han, jag citerar, behöver alla oberoende av ålder ögon som vakar över oss. Kloka ord av en klok man. Detta var också en åsikt som delades av Nykarleby stads ungdomsfullmäktige i den insändare som publicerades i ÖT igår. I den insändaren, skriven av Oskar Granberg och Alexander Westerlund, stod följande: kameraövervakning skulle i förlängningen betyda en tryggare tillvaro med förhoppningsvis mindre ofog och färre brott. Kloka ord av kloka ungdomar. Jag delar till fullo ungdomsfullmäktiges åsikt och anser att ett kameraövervakat torg är något som är värt att satsa på för Nykarleby stad. För detta har jag tre argument. Det främsta är att en kameraövervakning bidrar till att skapa en större trygghetskänsla, vilket gör att alla kan börja tänka sig att vistas på torget, oberoende om det är klockan 12 på dagen en lördag eller klockan 12 på natten en lördag. Det har personligen själv gått att sova för länge sedan förstås. Det andra argumentet är att kameraövervakning fungerar i ett förebyggande syfte, eftersom det kan avskräcka från ofog och andra dumheter som tenderar att äga rum på torget. Och det tredje argumentet är att ifall det faktiskt skulle hända någonting som skulle bidra till att polis behöver tillkallas, så skulle kameraövervakning underlätta deras jobb att faktiskt reda ut vad som faktiskt har hänt. Och med full respekt och insikt i stadens väldigt trängda ekonomiska situation anser jag ändå att det här skulle vara en sund investering till en överkomlig kostnad. Och jag brukar med jämna mellanrum få ta del av diverse fester och liknande där det poängterar att man ska lyssna på ungdomar, att de är framtiden och de ska man lyssna på. Och jag tycker därför absolut att Nykarleby stads fullmäktige ska föregå med gott exempel i detta sammanhang. Och att vi därför under höstens budgetbehandlingar verkligen ska diskutera och även ta in en sån här investering i budgeten för 2020. Tack. Siv Frostdahl Blomqvist. Tack ordförande. SFP-gruppen förstärkt med KD så har diskuterat den här motionen också. Och liksom framgår i stadsstyrelsens förslag är att vi då för nästa budgetår tar faktiskt och funderar på det här ordentligt. Att hur ska vi utreda den här tryggheten på torget. Och vi hoppas redan nu att man kan börja fundera på att vad finns det annat man kan göra än en kamera för att skapa trygghet. Johannes Karv, ungdomsfullmäktiges ordförande. Varsågod. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige. Som redan framkommit i vår insändare igår i ÖT, så anser vi just att Bo Kronqvists förslag om kameraövervakning på torget är ett bra förslag även ur ungdomarnas perspektiv, främst ur säkerhetssynpunkt. Det går även att använda inspelat material där ord står mot ord. Bilder ljuger som bekant inte. Vi anser ju att detta inte ska betraktas som en kostnad utan som en inbesparing. Den avskräckande effekten blir stor när alla vet att det man gör sparas. Tack. Fanns det några fler som hade begärt ordet?
Om inte, så beslutar vi enligt föredragningen. Paragraf 5. Motion om att utveckla en vägnätstrategi. SDP-gruppen. Och svaret på motionen att föreslås att tekniska nämnden ger som svar på motionen att staden år 2020 inleder samarbetet med en vägnätstrategi för gator och vägnätet i Nykarleby stad. Anslag för uppgörande av strategin behöver medtagas i stadens budget 2020. Ron Engman. Ja, vi anser oss nöjd med svaret och hade ju förstås hoppats att det skulle kunna finnas mer redan på 2019, men vi ser fram emot att få med det här i budgeten och i arbetet för 2020. Tack. Fullmäktige Jan-Erik Frostdahl. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag tycker också att det här egentligen till intet förpliktande svaret på motionen är bra. Men sen kan jag inte låta bli att i anledning av svaret göra en liten reflektion. Undertecknad hade jag för någon tid sedan också inlämnat en motion gällande trafiksäkerheten i centrum av Nykarleby. Och speciellt med den motionen var det att den inte förutsatte att man skulle satsa en massa pengar. Utan vi har idag en situation som är mycket otillfredsställande vad gäller trafiksäkerhet. Och kan också kopplas till den här motionen om kameraövervakningen av torget. Själv promenerar jag ibland med krycka utan, och ibland utan. Ganska ofta här i centrum och har upplevt ett antal nära döden upplevelser. Därför att trafikkulturen i Nykarleby är sådan att i motsats till ett annat land som jag ibland vistas i, att man struntar blankt i fotgängarna. Om man råkar sitta i en bil så har man förkörsrätt. I de allra flesta länder så är det så att fotgängaren har alltid förkörsrätt. När man sätter sin fot ut på gatan så då ska bilen stanna. Det gör det inte i den här staden. Och vi har en stor mängd tung trafik som använder esplanaden som genomfartsled genom staden. Trots att vi har byggt en ringväg, en omfartsväg för flera miljoner. Jag var runt idag och räknade trafikmärken. Det är nämligen så att det mest förbluffande jämfört med vilken annan stad som helst är det att vår omfartsväg inte har förkörsrätt. Det enda stället jag la märke till att man då när det gäller Östra Åvägen så är det tydligen så att någon nitisk tjänsteman har varit och plockat ner trafikmärken. Men det som ska göras, och det kostar ingenting, är det att det, vad jag räknar, ett 20-tal trafikmärken längs på de här gatorna som korsar esplanaden som ska tas bort eftersom de ger esplanaden förkörsrätt. Och det leder till två saker. För det första
så är det så att den tunga trafiken använder på Pelösesplanaden som genomfartsled. Och den esplanaden så tål inte det slitage som den tunga trafiken skapar. Alltså det kostar åt staden i vägunderhåll att esplanaden är överbelastad av tung trafik. För det andra, eftersom alla vet det här att man har förtursrätt när man är på esplanaden, så är jag helt övertygad om att där vid korsningen mellan Bangatan som jag bor på och Topelius-esplanaden så finns det inte, ja, nu har bussen förbjudit mig, man får inte svära i fullmäktige, inte en enda bil håller hastighetsbegränsningen när man kommer in rännande från söderifrån. Alltså, det är ju 40 km hastighetsbegränsning, men det är ingen som håller det. Så är det lite dåligt väder så är det faktiskt livsfarligt att sätta foten ut på gatan, för den här bilen hinner ju inte stanna. Och jag hann inte en gång försöka kasta en krycka på en bil som höll på att köra över mig. Men jag misslyckades, jag reagerade inte tillräckligt snabbt. Och så det är ungefär 20 trianglar som ska plockas ner, helt enkelt. Och det skulle lösa en stor del av den här problematiken i centrum och förbättra trafiksäkerheten, minska slitaget på Topeliusplanaden och skapa en bättre trafikmiljö. När man vet att man kan inte blåsa på, för då kommer någon ut från höger och så har man fel. Och så får man böta och betala. Men det här har tydligen ingen... Jag läste någon gång att tekniska nämnden ska ha några pengar för att utreda det här. Men jag kan då meddela att jag har utrett det idag. Så att det ärendet är utrett. Det är bara att verkställa. Plocka ner trafikmärkarna, så då ändrar situationen och ringvägen börjar fungera som en verklig omfartsväg. Representanter för den här tunga trafiken som påstår att den är svår att använda, den här ringvägen, men det är liksom struntprat. Har de fått körkort att köra tunga lastbilskombinationer så ska de nog kunna ta sig runt på ringvägen. Och där är ju dessutom då hastighetsbegränsningen högre. Den är 60 om jag kommer rätt ihåg. Medan det på esplanaden är 40. Så det går lika snabbt. Och det är till allas fördel. Men det här saknas och jag bara hemställer om att man ska kunna skicka ut någon och ta ner det där. Fanns det flera som vill uttala sig? Om inte, så beslutar fullmäktige att motionen är besvarad enligt beredningen. Paragraf 6. Försäljning av byggnad. För detta byggnadskontoret i Nykarleby. Joel Sjöblom. Stadsstyrelsen föreslår för fullmäktige att vi ska anta anbudet på 55 000 euro för det här, för detta byggnadskontoret. Stadsstyrelsens ordförande Maria Palm, varsågod. Tack ordförande, bästa fullmäktige. Stadsstyrelsen föreslår alltså att anbudet från anbudsgivare nummer 11 godkänns och att byggnadskontoret säljs för 55 000 euro för ett under bildning varande bolag ägt av Siren Etvik AB Oy och HJ Bertola Etson AB. Med syfte att ändra byggnaden till bostadsändamål
samt anteckna för kännedom att arrendeavtal upprättas med ifrågavarande köpare i enlighet med rådande arrendevillkor. Diskussion. Jan-Erik Frostdahl. Ordförande, jag understöder också att affären ska göras. Det gläder mig att vi utan statsjurist har liksom haft förstånd att göra ett avtal där vi säljer fastigheten sådan den är. Utan efterhängande ansvar som staden sen kan hamna och stå för. Det har förekommit exempel på fastighetsaffären där det har varit annorlunda utan att vi nu har ofta namn här. Där man sen har fått sanera någon tomt eller något sånt. Och då är det där. Men när fastigheten är såld så då är vi fri från den. I alla delar, inget ansvar och ingenting sånt. För det brukar köparen nog utnyttja om man bråkar göra bort sig. Fullmäktige beslutar enligt beredningen. Paragraf 7. Försäljning av fastigheten för Ytterjeppo skola. Maria Paul, varsågod. Här föreslår stadsstyrelsen för stadsfullmäktige att anbudet från anbudsgivare nummer 5 godkänns och att fastigheten 8934072-29 säljs för 15 000 euro till Nykarleby bygg, ett spåntak ÖB. Diskussion. Jan-Erik Frosta. Att stadsstyrelsen då har beslutat förkasta. Det finns ju då inte på föredragningslistan, man bör förkasta anbudet på Pensala skola. Och vilket jag då anser att det är ett stort misstag. Och det är tyvärr så att marknadskrafterna är grymma ibland. Vi håller oss till ärende, Jan-Erik. En obehövlig byggnad så kostar ingenting. Så den borde nu fatta beslut om att sälja den. Vi diskuterar ytterligare på skolan här. Bengt Jansson, varsågod. Herr ordförande, bästa fullmäktige. När staden har fastigheter som inte behövs för egna verksamheten så är det inte egentligen priset som är det viktiga. Som jag ser det är det användningen. Om vi, som i de två fall som nu har varit aktuella här, hittar lokala aktörer med trovärdiga planer för det de ska syssla med så är det i allra högsta grad på sin plats att vi åstadkommer de affärerna. Om jag har förstått rätt som det som Jan-Erik Frostdahl var inne på så pågår nog diskussioner på följande objekt också. Men det viktiga är att vi hittar en förnuftig lokal aktör som för saker framåt. Fullmäktige beslutar enligt beredningen att sälja Ytterjeppo skola. Paragraf 8. Ändring av investeringsbudgeten. Inventarier till Nykarleby HVC. Stadsstyrelsens ordförande Maria Palm. Bästa fullmäktige, bästa ordförande. I kostnadskalkylen för Nykarleby HVC så ingår egna anskaffningar som
i form av lösa inventarier och utrustning. Och den här kostnadskalkylen var 160 000. Nu vid slutförande av projektet har man gått in för att anskaffa bara en del av inventarierna och resten som ska skötas genom leasingavtal. Med anledning av det här så kan vi minska investeringsanslaget för 2019 med 95 000. Så därför föreslår Stadsstyrelsen för stadsfullmäktige att anslaget i investeringsbudgeten för Nykarleby HVC minskas med 95 000 euro eftersom lösa inventarier och utrustning skaffas med leasingavtal. I finansieringsanalysen syns budgetändringen som en ökning av likvida medel. Diskussion. Diskussionen slut. Vi beslutar enligt beredningen. Paragraf 9. Utföre framstå enskilda vägsbro. Budgetändring. Stadsstyrelsen föreslår för fullmäktige följande ändringar i investeringsbudgeten. Att anslaget för utföre framstå enskilda vägsbro ökar från 200 till 298 000. Inkomsterna ökar från 150 000 till 223 500. Och finansieringsanalysens påverkan blir 24 500 euro och budgetändringen syns som minskning av likvida medel. Diskussion? Ingen diskussion. Vi beslutar enligt beredningen. Paragraf 10. Placering av nytt daghem i centrum. Stadsdirektör Mats Brandt. Bästa fullmäktige, arvoisa valtuusto. Jag tänkte säga några ord kort bara om processen för det här ärendet och sen ge över ordet till planerings- och byggkommitténs ordförande för att berätta lite om bakgrundsdiskussionerna. Inför budgetarbetet för 2019 och planeåren 20 och 21 framåt så har ju byggande varit en väldigt omdiskuterad och hård prioriteringsfråga. Och det här daghemmet i centrum så är ju en verkligt angelägen och prioriterad sak i Nykarleby. Och med det här beslutet som ni förhoppningsvis tar ikväll kommer projektet att kunna ta flera steg framåt. Det är nämligen oerhört centralt att vi kommer igång med att förbereda planläggningen för det tomtalternativ då som fullmäktige väljer ikväll. Och jag tycker själv att processen har begåtts med noggrannhet och man har diskuterat tre olika alternativ. Och under beredningens gång så har planerings- och byggkommittén också hört berörda nämnder. Nämnden för utbildning och småbarnspedagogik, välfärdsnämnden och tekniska nämnden. Så att jag tycker att det här kändes bra att kunna lägga fram förslaget till stadsstyrelsen och jag hoppas att det också ska tas emot väl här ikväll. Så jag ser gärna att planerings- och byggkommitténs ordförande får presentera det här tankegångarna. Roger Frostdahl, varsågod. Jaha, bästa fullmäktige och Nykarlebybo. Jag ska stiga, som ni allihopa ser, då ska jag stiga med smalsidorna. Ja, inte någon skillnad kanske. Ja, det här har vi nog, som vi presenterade här förslaget för det här nya placeringen av det här nya daghemmet som ska ske i Nykarleby centrum. Vi fick ju uppdrag det här bygg- och planeringskommittén att vi ska få fram olika alternativ som vi har att ta ställning till. Och det här vi har haft kontakt med en
arkitektfirma som det här är varit, vi hade använt för Nykarleby, som har varit väldigt skickliga på att ta fram och liksom kunna presentera olika alternativ. Vi kom fram till det här i vår eget resonemang inom den här gruppen att vi ska föreslå olika alternativ. Det som kom fram i ett tidigt kedje var nog att det här bra ska vara om det ska finnas möjlighet att vi kan utöva idrott och friskluftsverksamhet där i det här nya daghemmet. Så därför kom vi oaktat in och att vi kom in på det idrottsområdet som i det här planförslaget eller punkt A. Och det här vi diskuterar ju, och som Mats sa, så vi tog in olika där olika som olika hörande med det här olika som är berörs. Barndagvården, tekniska och idrottsverksamheten. I här skede att vi liksom fick ett hörande som var väldigt viktiga. Vi kom då också och hade ett alternativ, eller har alternativ två genan som är där, Ringvägen. Då vi fick in där svaren på från de olika för att i planeringskedjan så visar sig att det här i det här alternativ A som var inom upp efter idrottsområdet så ska jag inte rymde sig ett daghem med en plan utan ska jag måste vara ett i två våning. Och det ansåg nog allihopa är väldigt olämpligt att ha ett det här ett daghem i två våningar. Och därför så var väl allihopa överens att det här inte är ett bra alternativ. Då kom vi in på det här alternativ B genan som är då upp efter Ringvägen. I diskussionerna då vi tog in de olika nämndernas och aktörernas det här förslag så finns det ett förslag till genan upp efter eller in vid Rommelbacka att det ska vara för stora området att vi ska bygga daghem i närheten i Rommelbacka. Men under utredningen ger vi i varje fall så vi kom fram till att det här i dagsbehovet idag som är då känt så det var 130 barn som ska komma in i det här nya daghemmet. Så det är ett väldigt stort daghem ändå som ska byggas. Och det är en så gör att det ju ställer ju ganska stor krav på var är placerat helt enkelt. Vi det här har och som kommer till komma in, jag börjar vara in lite på det här som vi har planerat igenan. Det här är ju ett daghem som ska innehålla både att det är ett daghem för dagen med både kvälls och natt. Meningen att det ska vara dagbarn på natten också. Möjligheter till det. Vi har, i och med att det är så det stor, så det här är det kostnadstaket som då varit som fastställt i fullmäktige budgeten på 4 miljoner är på det viset att vi det här jag ska vara helt enkelt till det befolkningsskydd med. Här är ganska nytt för här har vi ju hade egentligen kanske tänkt på så i första skedet att det var så stort så det ska vara befolkningsskydd helt enkelt. Liga så gav vi in i Nykarleby som vi har diskuterat i det här bygg- och planerings att det ska vara ett allväderskydd. För att vi vill nog egentligen att det som byggs som ska inte hålla i minst 30 år och förhoppningsvis än länge så det ska vara ett friskt hus från första början. Det ska få vara som man har kunnat läsa om att det finns vattenskadorna från första början eller tendens till det här mögelskador eller något sådant. Och här var det vår röda tråd hela tiden i den här arbetsgruppen. Vi har ett friskt hus, vi bygger ett ändamålsenligt hus
Och så är tanken här att det här det var för litet. Så ska byggas på hur viset så är gati bygga ut. För att jag tror att, och här liksom tror jag nog är överens om att här kommer till komma bry, mera barn kommer till. I och med att det här de har ett nytt daghem och brukar alltid tendens att man har byggt kanske för litet. Och då kommer det till blir att vi ska ha stav för den dagen att det ska byggas ut helt enkelt. Så det här är något bakgrunden att alternativet som vi och som förlägger från stadsstyrelsen är det alternativ B vid Ringvägen. Det är som är förslaget. Siv Frostdahl Blomqvist, SFP-gruppen för start med KD. Tack ordförande. SFP-gruppen förstärkt med KD så diskuterar det här, kring det här förslagen och vi anser att är en noggrann placeringsutredning har blivit gjord med både fördelar och nackdelar och vi anser att det här alternativ B är ett bra förslag och vi ser fram emot ett nytt välplanerat daghem i centrum. SDP-gruppen Ronny Ingman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Från SDP-gruppen så stöder vi också nämnderna i deras val av alternativ B. Och personligen så var jag intresserad av det här Rommelbacken-området i ett tidigare skede, men alternativet också, B är också bra. Men här vi skulle vilja ha med är att det här byggnadskommittén utvärderar det här Rommelbackens område och de byggnader som finns där så att vi redan i budgetskedet nästa år när vi spikar planerna på det här nya dagiset får klart för oss vad vi ska göra med Rommelbackens byggnader och område. Tack. Roger Frostdahl. Ja, tack för påpekande. Vi har det nog med i det här diskussionen för att vi behöver ha kvar helt enkelt vad sker med Rommelbacken. Det är ju helt klart att vi har den mobila Rommelbacken som vi kallar han i nybyggnaden. Och det här, i det här skedet så vi har det nog helt enkelt med i den åtanken att det ska vara kvar och det ska vara daghem här åtminstone. Vi måste ha det som ett reserv helt enkelt idag. Och det tror jag nog att vi allihopa är överens om. Rommelbackan som sådant. Och här har Gomel kommit fram i handdiskussionen nu att det här Rommelbacka-området med det som är lekpark idag skulle göra om det till helt ett nya daghem så ska jag försvinna kanske mig för där allmänheten och är väl olyckligt i det här skedet så att säga. Jag glömde säga och just med det alternativet Ringvägen till den alltså det här fordrar ju en detaljplanändring som staden snabbt kommer till åtgärd. Jan-Erik Frostdahl. Herr ordförande, bästa fullmäktige, jag stöder också för min del alternativ B som är uppenbarligen det bästa alternativet. För vi kan ju inte ställa till det så för oss att vi placerar det nya mycket stora daghemmet de facto på en tomt som leder till att vi måste göra en tvåplanslösning. Dels är det opraktiskt
Och dels så är jag helt övertygad om att det blir dyrare. Så att om vi nu ska börja från scratch. Och vi kan ju inte liksom påstå att Nykarleby stad är liksom så överbefolkat och tätt bebyggt att det skulle vara omöjligt att hitta en plats där det finns tillräckligt med utrymme. Det är ju inte läget, utan det finns gott om alternativ där det finns utrymme för att göra det här på bästa tänkbara sätt. Och det är ju så att nu i den här skissen för alternativ B så har man då reserverat en tomt av en viss storlek. Men vad jag kan förstå så är det ju så att staden är markägare också här runt. Så att tomten kan utan kostnad också göras större. Och det man bör ta till ordentligt när man nu en gång gör det. Så att vi inte helt plötsligt igen står och har ett daghem som är omgivet av egna hus och det finns ingen riktning man kan gå i när, om och när det ska utvidgas till exempel. Det kan också uppstå nya behov som leder till att det finns anledning att bygga till. Så att det här är tycker jag en ypperlig lösning. Rummelbacken är utesluten. Alltså det är så att det Rummelbacken och parken där och Pulkabacken där och så vidare. Den är mycket, jag bor ju ganska nära med granne med stället i fråga. Så det är mycket intensivt och väl utnyttjat. Speciellt vintertid och speciellt när det är snö och speciellt när det blir död där så att det är halt i backen. Så då är det ju en fruktansvärt många barn där som har trevligt och föräldrarna hade, papporna speciellt hade ännu roligare har jag märkt. När de får åka pulka utan att behöva skämmas. Så att det alternativet är uteslutet och alternativ A är uteslutet av samma anledning. Det finns fördelar med alternativ A, men jag tror inte att vi har många barn i daghemmen som ska åka skrinsko. Vi kommer av arenan och löpa, spela fotboll på fotbollsplanen och åka i elljusspåret. Utan det sker liksom då lite i mindre skala. Och det kan ordnas så här i anslutning till alternativ B. Enkelt. Det finns natur färdigt. Vi behöver inte skapa den. Utan den finns där. Det är bara att använda den. Det enda som jag då tycker att lite oroar mig är då tillgängligheten. Att man kan ju, alla kommer att kunna ta sig till det här daghemmet. Men det finns ett alternativ som ingen borde använda. Och det är då den här ökända raserbanan som vi har. Som kallas Östra Åvägen. Som saknar lätt trafikled. Och som under vissa tider av dygnet används som någon sorts startbana för ett antal ungdomar som sätter strax före skala så sätter man gasen i botten. Och sen kör man som en dåre ut mot Forsbyn. Och någon ljuddämpare tror jag inte att de har. Men liksom det är väldigt många människor som promenerar längs det vägavsnittet också annars ut till Ringvägen. Men det är helt livsfarligt. Tiden, Jan-Erik. Så att det borde åtgärdas. Nu kör ju föräldrarna sina barn till daghemmet, men det kan ju också vara någon som promenerar in till stan. Och då är den här väggrejen
en fråga som borde åtgärdas på sätt eller annat innan det händer någon olycka. Olyckan har redan inträffat där, men det kan ju bli fel med värre utgång. Tack. Mera diskussion. Om inte så beslutar fullmäktige att alternativ B, stadens östra del in vid ringvägen, anvisas som placering för det nya daghemmet i centrum. För det andra att tekniska avdelningen ges i uppdrag att inleda planläggningen för att möjliggöra placeringen. Samt att planerings- och byggnadskommittén ges i uppdrag att fortsätta byggnadsplanering i enlighet med budget. Och här blir vårt beslut. Paragraf 11. Plan för den äldre befolkningens välbefinnande 2018-2028. Stadsstyrelsens ordförande Maria Pall, varsågod. Bästa herr ordförande, bästa fullmäktige. En plan för den äldre befolkningens välbefinnande ska framläggas varje fullmäktigeperiod. En plan uppgjordes för 2014-2017 och det är ännu som har uppdaterats för åren 2018-2021. Det verkar som om den reform för social- och hälsovården som nuvarande regering arbetat fram inte kommer att förverkligas. Vi vet alltså inte ännu om social- och hälsovården kommer att överföras till landskapet eller inte. Men vad vi kan vara säkra på att en reform kommer att förverkligas någon gång i framtiden. Och vi kan också vara relativt säkra på att anordnaren av social- och hälsovården kommer att vara större än den är idag. Kommunernas roll kommer att bestå i ett förebyggande arbete. Det här arbetet utvecklas som bäst både inom vårt gemensamma social- och hälsovårdsverk men också inom vår välfärdsavdelning i Nykarleby stad. Den äldre befolkningen uppmärksammas i planeringen av områden i Nykarleby, i byggandet i Nykarleby och genom aktiviteter för äldre. Bland annat genom ökande kurser i arbets för äldre, genom taxitjänster för äldre, genom ett aktivt äldreråd och så vidare. Kommunens ansvar för samhällsplaneringen för den äldre befolkningen ökar alltså. Och ledorden i det här arbetet bör vara... Nu tappar jag bort mig. Bör vara trygghet, tillgänglighet och trivsel. Och trenden inom äldrevården har de senaste åren varit en övergång från anstaltsboende till hemmaboende. Och den här trenden kommer och bör fortsätta. Vi bör betona att våra äldre ska få bo hemma och inte att de äldre måste bo hemma. Vår vision är att våra äldre ska trivas i vårt samhälle, att de ska känna sig trygga och att vi aktivt ska bidra till ett gott hälsotillstånd. Alla måste vi göra detta. Ett aktivt förebyggande liv leder till ett aktivt åldrande och det ger oss trygghet och välbefinnande. Nåja, den plan som föreläggs för oss idag beskriver situationen idag på ett mycket bra sätt. Och den visionerar också för framtiden. Vi påminns om att äldrevården betyder vård av äldre när de äldre behöver den. Att hemvård ges när kriterier för den uppfylls. Att vård på serviceboende ges när kriterier för den uppfylls. Och att vård på anstalt eller en vårdavdelning ges när sjukdom inte längre ger oss möjlighet att bo hemma. Och också att bo hemma betyder inte bara att bo i ditt gamla hem. Det är också det som vi idag kallar för seniorboende. Till exempel jag är senior idag, men inte äldre. Eller hur är det? Om man följer vårt seniorboendes regler. Men som sagt,
Vi bor hemma i seniorboende, men vi bor också hemma i ett effektiverat serviceboende. Den här planen, den blundar inte för det faktum att det i Nykarleby är mycket utmanande att uppfylla behovet av vård, både inom hemvården och på boendena. Väntetiderna på boendeplats är för långa. Det här påtalar den här planen. De senaste dagarnas rapporter om privata vårdboenden har berört oss alla. Vi kan inte godkänna vanvård av äldre och inte av någon annan heller förstås i samhället. Vi behöver en effektivare granskning av de köptjänster vi inhandlar och vi behöver en effektivare granskning av personalresurserna på privata boenden och också på offentliga boenden. Men vi kan inte dra alla under en kam. Vi måste kunna lita på att det privata följer regler på samma sätt som det offentliga. Och det är mycket bra med alternativ. Den plan som ni har framför er så understryker följande för utveckling under följande år. Rehabiliterande verksamhet ska vidareutvecklas både i hemmen och på boenden. Också för dem som inte har behov av regelbunden vård och som inte omfattas av regelbunden service. Här påminns vi att cirka 15% av de äldre är i behov av regelbunden service eller stöd för att kunna bo självständigt. Tillfälligt kan alltså de här som är den resterande 85% kan behöva hemservice eller sjukdomsvistelse. Och då påminns vi också att anhöriga har en stor roll. Samarbetet påpekar den här planen att samarbete mellan kommuner, privata aktörer och tredje sektorn behöver utvecklas och bli bättre. Den påminner oss också om att behovet av resurser för hemvård, effektiverat serviceboende, sjukvårdsplatser kontinuerligt ska utvärderas. Vi behöver förstärka förebyggande arbete. De äldres delaktighet ska förstärkas. Och stödet för närstående vård ska utvecklas. Och den betonar hela tiden de anhörigas roll. Och att de som inte har anhöriga kan vara i behov av mera hjälp än de som har. Stadsstyrelsen föreslår därför att planen för den äldre befolkningens välbefinnande godkänns. Och därför hoppas jag idag att vår hälsning är att fullmäktige i Nykarleby tackar för en väl utarbetad plan för den äldre befolkningens välbefinnande. En plan som är gemensam för 4 kommuner. Den senaste tidens debatt om kvalitetsbrister i serviceboenden i landet har med tydlighet visat på behovet av en noggrann uppföljning av kvaliteten i servicen för äldre. Och jag hoppas att fullmäktige vill uttala sitt stöd för Social- och hälsovårdsverket i utförandet av äldrevården. Och att vi ser fram emot en tät dialog för hur servicen bäst kan ordnas för Nykarlebyborna. Stefan Grahn, varsågod. Bästa fullmäktige ordförande och bästa medlemmar av fullmäktige. Jag har, som ni har sett i den här planen, så har jag varit med om att utarbeta den som en grupp. Och det här, jag tycker jag har en skyldighet att det här, föra fram det här åsikten. Först det här lite grundfakta. Den här planen så utgör en ram för relevant beslutsfattande. Så det är inte det här en sak som verkställde sig av sig själv, utan det ska fortsätta att fattas beslut. Och det är också en
informationskälla, en bra informationskälla tycker jag med all statistik som vi läser här i den här planen. Om nuläget både nationellt och lokalt, plus en vision om framtida behov av äldreomsorgen. Den här, när vi talar om äldrebefolkningen så är det den befolkningen som är omkring 65 år och äldre. Det är den äldre befolkningen. Och när vi kommer upp till 75 år så då är vi åldringar. Och det här, mycket av den här planen så det här riktas till de som är 75 år och äldre. Där samhällets åldringstjänster ska befrämja de äldres välbefinnande, hälsa och funktionsförmåga samt förmåga att klara sig på egen hand. Och det här är ju det verkligt viktiga, förmåga att klara sig på egen hand. Det här är de mål som den här planen tar sikte på. Det här måluppfyllelsen så förutsätter förebyggande och rehabiliteringsbefrämjande åtgärder samt identifiering av riskfaktorer i ett tidigt skede. Och det är de här tre faktorerna som är grundförutsättningen för att kunna dämpa kostnadsökningen som den åldrande befolkningen innebär. Och vi har nog bara sett början på det. Blir nog dyrare och dyrare hela tiden. Nationellt så betonas vars och ens eget ansvar för den egna hälsan. Bästa fullmäktige, ibland får man fråga sig vad som är sanning och vad som är bedrägeri. Men faktum är, säger den svenska psykiatern Anders Hansen i sin bok Hjärnstark, att för ett par år sedan, omkring 2015, kunde man visa att en daglig promenad minskar risken för demens med 40%. Forskningen har gång på gång kunnat visa hur motion och träning kan stärka alla våra tankemässiga förmågor. Det finns överhuvudtaget inget, säger Hansen, som är så viktigt för minnet som att röra på sig. Och då radar det här frågetecknen upp sig. Motion och kondition, så här förknippar vi ju med varann. Men motion och hjärnkapacitet, det pratar man inte så ofta om. Ännu på 1990-talet var forskarna överens om att det inte bildas några nya hjärnceller hos vuxna. Senare tiders forskning har dock visat att detta var ett felaktigt antagande och motsatsen var helt enkelt en sensation. Det mest otroliga är hur lite som krävs. Vill vi förbättra vår hjärnkapacitet krävs det att vi går ut och promenerar 3 gånger per vecka i snabb takt, sammanlagt 40 minuter per gång. Inte vad hemma tjuhe. Det här säger den här Anders Hansen och som han skriver så grundar sig på forskning världen över. Med andra ord, 2 timmar per vecka sammanlagt. Det här är synnerligen välkommet till kännagivande. Och varför det då? Jo, för att minnessjukdomar är den största orsaken till behov av vård på institutioner. Cirka 60% av dem som bor på enheter för effektiverat serviceboende i Jakobstads, nej, den har ni ju läst här i den här planen, har minnessjukdom. Demens gör att minnet försvinner. I takt med att minnet försvagas försvinner också personligheten och till slut är den dementa bara en skugga av sitt forna jag. Om takten för insjuknandet fortsätter som idag kommer vi att ha 150 miljoner dementa personer på jorden år 2050. 150 miljoner. Idag är vi 50 ungefär. 50 miljoner som är dementa. Och det här, inga mediciner finns ju idag som botar den här demensen. Däremot så har vi mediciner som fördröjer den. Men enligt Hansen är träning bättre. Risken för demens kan minskas med en halvtimme snabb promenad 5 gånger i veckan, säger Hansen. Att springa 20 minuter 3 gånger i veckan ger motsvarande resultat. Och hur sent i livet man än börjar träna kommer hjärnan att stärkas. Det här har vi naturligtvis inte med i planen. Det ska vara allt för provokativt.
Det är frågan om en psykiaters sammanfattning av forskningsresultat runt om i världen. Men vad säger planen då? Jo, med tanke på att både de ekonomiska och personella resurserna är begränsade, fortsätter den nya planen på samma spår som den gamla med målsättningen att de äldre ska själva vara delaktiga i planeringen av sin vård och service. Men hur det här dementa ska klara här, så här får man ju fråga sig. De ska främja sin egen hälsa, välbefinnande, funktionsförmåga och fysiska funktion. Det här tar närmast sikte på hemmaboende och hemvården och rehabiliteringen. Och ska det lyckas med förebyggande åtgärder så måste var och en själv vara aktiv. Och det är just här som Anders Hansen kommer in i bilden. Och det här är ju nog inte någonting som bara gäller äldre befolkningen, utan det gäller ju säkert lika mycket våra ungdomar och det uppväxande släktet. För om vi tänker på hur det står till idag när folk utbildar sig 15-20 år, så sitter de för mesta på baken. Och så när de är färdiga så börjar de jobba framför en skärm, och vad gör de då? Ja, de sitter på baken. Och när de ska förflytta sig så är det ju trevligast att använda gaspedalen. Så det här ser inte bra ut med framtidens ungdomar, vad de har att vänta sig. Och det som planens författare lutar sig mot är att från år 2013 har en målmedveten strukturförändring genomförts inom äldreomsorgen, precis som Maria sa här. Tyngdpunkten har flyttats från institutionsboende till hemmaboende med olika former av stödåtgärder samt förebyggande och rehabiliterande arbetssätt. Vi har härigenom i många fall nått upp till de nationella rekommendationerna i olika segment. Ja, till och med över dem som till exempel beträffande långvården. Men här har vi ju också vissa fintar när det här de har ändrat spår, benämningar och så vidare. Men det måste vi ju komma ihåg. Hur vi än tränar och håller på, så kan ingenting ändra våra gener. Är de programmerade för sjukdom så är de. Därför kommer vi aldrig undan vårdinstanser som effektiviserat serviceboende och långvård. Och det här självkritiskt frågar jag mig också att hur ska det förebyggande arbetet skötas med en underdimensionerad personal? För det är ju på det sättet. Vem ska dra upp oss ur tv-sofforna? Och hur får den tredje sektorn involverad? Jag anser ju att det här samtliga berörda kommuner borde garantera sina invånare att de kan åldras i trygg förvissning om att det finns en omhändertagande omsorgsplats för var och en då det mentala och eller fysiska hälsan sviger totalt. Men i övrigt så det här föreslår jag att planen ska godkännas eller omfatta förslaget som statsstyrelsen ger. Med en förhoppning om att Social- och hälsovårdsverket tar verkställigheten och uppföljningen av den här planen på allvar. SFP-gruppen förstärkt med KD, Siv Frostdahl Blomqvist. Tack ordförande Västra fullmäktige. SFP-gruppen förstärkt med KD har diskuterat den här planen, och vi anser den här planen vara en bra plan, en bra handlingsplan för våra åldringar och deras välmående. Och det som Maria redan berättade, det är att ta fasta på saker som både vi vet finns kanske lite mer utmaningar inom, men det ger oss också möjligheter. Och sett ur Nykarleby perspektiv så kan vi väl säga att vi är, om man tittar på statistiken, så är vi bäst i klassen gällande det här med att personer får bo hemma. Där är vi på 92,4% och nationella rekommendationen ligger på 91-92%. Och just att hemvården är för klienter över 75 år så är 14,6%, där rekommendationen ligger på 13-14%. Stödet för närstående vårdarna
så behöver vi ännu förbättra på inom Nykarleby-området. Likadant så har vi de här platserna för effektiverat serviceboende som vi vet att det är på gång och jobbas med. Och vi hoppas ju på att det här servicen fortsätter, att man arbetar för den service att vi har rätt patient på rätt plats. I planen så ser vi ju att statistiken för det här med åldringsprognosen för 75 år ökar i Nykarleby liksom även i andra kommuner. Vi pratar redan om, eller blir redan diskuterat kring det här med att den här planen tar mycket fasta på det här med förebyggande och rehabiliterande åtgärder. Och här vet vi som jobbar i vården idag att vi försöker faktiskt arbeta förebyggande och rehabiliterande. Och det här också att vara delaktig i sin egen vård och kommande vårdbehov är jätteviktigt. För att vara bra så ser vi också i planen att kommunen behöver tänka på lite olika saker för att ta beaktande och ge möjligheter åt alla, även äldre. Och i Nykarleby, som Ray blev sagt, så har vi ganska väl förspänt. Vi har ett arbete som är väldigt aktivt och ordnar mycket kurser. Och vi har också föreningar som erbjuder mycket möjligheter. Och som vi vet, det behöver inte vara så svårt att ta hand om den här sin egen hälsa. Och hälsan handlar ju inte bara om kroppslig hälsa utan också psykiska hälsan. Och det här med att ta hand om sig själv, så vi såg ju senast nu, förra veckan då Nykarleby premiera en egen stavgångsgrupp, centrumgruppen, blev premiera på idrottsskalan. Så det behöver inte vara svårt att ta hand om sig själv och samtidigt ha jätteroligt, fick vi veta då. Och SFB-gruppen, förstärkt med KD, omfattar den här planen i sin helhet och hoppas och tror att utgående från den här planen så har vi en välmående befolkning oavsett ålder. SDP-gruppen, Ronny Ingman. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige. Det här är en bra och utförlig plan och vi ska absolut ta en till oss och använda den i det här vårt fortsatta arbete. Men han visar också på vissa missförhållanden för Nykarlebys del vad gäller effektiverat serviceboende. Vi har få platser i förhållande till andra kommundelar och vi har långa väntetider har vi fått hör. Och sen vi gick med i det här gemensamma arbetet med Jakobstad så har man ju gått in för att minska på antalet platser. Och med hänvisning till nationella riktvärden, samtidigt som vi har haft en ökande andel invånare över 75 och det är ju en utveckling som kommer att fortsätta. Så därför skulle vi vilja ha in följande text i det här som en åtgärdsuppmaning. Mot bakgrund av de uppgifter som framkommer ur rapporten och den rapporterade vårdkö på 8 månader som råder till effektiverat serviceboende i Nykarleby så anser fullmäktige att stadsstyrelsen bör föra ett aktivt samarbete med social- och hälsovårdsnämnden i Jakobstad för att säkerställa utökade resurser. Att förlita oss på externa aktörers verksamhet är inte en tillräcklig målsättning. Och här pratas ju nog om att vi ska förvänta på att ändå ska öppna sitt, men vi kan inte ha här som målsättning att andra aktörer ska vara aktiva, utan här är kommunens ansvar och här vi som måste ta de nödvändiga åtgärderna. Och det här är ju en text som vi hade hoppats att ett enigt fullmäktige skulle kunna enas om, för vi tycker att det är så pass nödvändigt. Och jag kan förstå att de som sitter med social- och hälsovårdsnämnden kanske tycker att de gör ett tillräckligt arbete. Och samma sak, de som var rösta med oss i det här samarbetet har svårt att bekänna att vi har gått i fel riktning. Men jag är förvånad om en majoritet av fullmäktige anser att det här är en att vi kan vara nöjd med rådande läge och att målsättningen där vi förlitar oss på externa aktörers aktivitet är tillfredsställande. Så vårt förslag är alltså att få in den här texten som
ett åtgärdsförslag under paragrafen. Tack. Kan jag få ett skriftligt? Jan-Erik Frostberg. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Om man lyssnar på den här diskussionen så blir man lätt lite förvirrad, för att uttrycka det milt. Och också när man läser stadsstyrelsens förslag att vi ska godkänna den här planen. Alltså det förefaller så som om varken stadsstyrelsen eller den här församlingen skulle vara riktigt medveten om att ansvaret för social och hälsovård och sjukvård har överlåtits till staden Jakobstad. Det är ett faktum. Och att den huvudman som ansvarar för att den här planen ska förverkligas, så är stadsfullmäktige i Jakobstad. Inte den här fullmäktige församlingen. Om ni tittar i budgeten så det finns bara en summa pengar som vi ska betala som betalningsandelar till Jakobstad för upprätthållande av verksamheten. Så vi kan ju liksom inte, antingen har vi gett bort det eller så har vi inte gett bort det. Men verkligheten är den att vi har gett över den här verksamheten till staden Jakobstad och stadsfullmäktige i Jakobstad för ett antal år sedan. Och vi kommer liksom inte att diskutera de här frågorna i praktiken desto vidare. Men nu kan ju planen vara bra för det. Jag har ingenting att anföra mot planen. Men jag kan inte förstå hur vi skulle kunna godkänna den. Utan vi ska väl ge ett positivt utlåtande till den som ska godkänna den. Och den instans som ska godkänna den är stadsfullmäktige i Jakobstad. För det är de som har ansvaret för verksamheten och hela all personal är ju anställd och överförd till staden Jakobstad. Men det är klart att vi kan inbilla oss att vi har liksom lite mer att säga till om vad vi verkligen har. Genom att då diskutera på det här sättet att nu ska det vara si och nu ska det vara så och vi ska göra si och vi ska göra så. Men det finns ingen relevans i den diskussionen. För det första. För det andra så delar jag inte stadsstyrelsens ordförandes uppgift om att landskapsreformen inte blir av. Den blir av. Jag jobbade under drygt 10 år på en ganska stor bank. Och man ville veta hur bankens verksamhet skulle utvecklas i framtiden så skulle man inte kontakta ledningen utan man skulle kontakta fastighetsavdelningen. För det höll nämligen på att i flera år på förhand planera hur verksamheten skulle utvecklas och vilka kontor som skulle finnas och vilka kontor som skulle stängas och så vidare. Där fick man reda på det 2-3 år på förhand. Och nu är det ju då på det sättet att just nu så håller man då på att i Vasa, i anslutning till Vasa centralsjukhus, att bygga det så kallade landskapshuset. Där landskapsförvaltningen ska inrymmas. Det håller på att byggas just nu. Så att det blir nog en landskapsreform. Och därmed jämt. Och då är det inte längre, då är det landskapet som ska jobba enligt någon plan. Till exempel den här som vi nu har för vår del. Men den här fullmäktige församlingen kommer aldrig att vara i den situationen att man ska ta ställning till
hur social- och hälsovården och sjukvården ska arrangeras i Nykarleby stad. Vi kommer inte att göra det, för vi har gett bort det. Och det är bra att komma ihåg. Men vi kan ju hoppas att de som tar emot, har tagit emot den är väldigt förnuftiga människor och agerar på ett sätt som ligger i Nykarlebybornas intresse. Stefan Sjöberg. Bästa fullmäktige och bästa ordförande. Det är naturligtvis som Jan-Erik Forsdahl säger. Vi har en värdkommun som sköter det här. Men det utesluter ju inte att vi som delaktig i den här värdkommunen kommer med en liten viljeyttring och ber att stadsstyrelsen ska följa med det här, så att vi får, och inte bara de här tre medlemmarna som vi har där, och att fullmäktige ger stadsstyrelsen i uppdrag att aktivt föra ett samarbete med sociala hälsovårdsnämnden och inte bara förlita sig på ja, nu kommer de. För vi har ju att ordna sig det här. För vi har ju sett det. Det talades här stadsstyrelsens ordförande om att vi ska ha effektivare granskning och vi måste kunna lita på privata alternativ. Naturligtvis så måste vi kunna lita på våra samarbetspartner. Men nu visar det att det här bolaget, då, där är Kristinestad som skulle sköta det i Kristinestad, så fick ju staden ta över. Och den här 95% Exxon och börsbolag i England. Så jag menar, vi måste vara realistiska. Och det är inte något negativt att säga att vi ska inte ha något privat alternativ. Det är det som är det frågan. Socialdemokraternas, om man säger viljeyttring eller kläm eller vad, det var att vi skulle ge en hälsning till stadsstyrelsen att försöka följa upp det här så att vi faktiskt får med tredje sektorn, den privata sektorn och det här tillsammans, det här under kontroll, så att inte väntetiden är så lång som här framkom. Därför att det kan ju inte vara trygghet och tillgänglighet, som stadsstyrelsens ordförande sa, om vi har, måste vi ta 8 månader för att få plats. Bo Kronqvist. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det kan vara skäl att påminna oss nog också om, ibland när vi pratar om deadline före och efter, att för personalens skull och för våra åldringars skull var det nog en herrans tur att vi gick med i samarbetet. För före det levde vi aldrig lagligt vad gäller antalet händer på Hagalund eller bäddavdelningen. Det var totalt för lågt. Men när vi gick med, så då uppdaterade vi så vi skulle ha det på samma nivå som i de andra delarna av kommunerna runt omkring oss. Nu är det så när det gäller den här rapporten, så förväntar sig stadsfullmäktige i Jakobstad att Nykarleby stad ska ge sitt utlåtande. För de bygger ju upp det på våra gemensamma, för vi har inte, staden Jakobstad har ingen ensam det där utlåtande vad gäller planen för äldrebefolkningen, utan vi gör det tillsammans. Så det är utgångspunkten. Det är helt bra också att få höra att vi behöver flera olika alternativ. Vi behöver inte vara bäst i klassen, fast Siv sa att vi har dem där. För skulle vi ha hört på de siffrorna då, för några år sedan, så skulle vi aldrig, för då var det ett fullt ord att säga att ha en bäddavdelning. Bäddavdelningen skulle stängas in i Karleby, och denna församling valde att renovera och bygga en. För då var det ett förbjudet ord. Idag har man återinfört från myndigheterna bäddavdelning som begrepp. För vi vet att vi inte kommer att klara oss utan det. Skulle inte vi då ha haft privata alternativ,
så skulle vi aldrig klara av att placera våra åldringar från bäddavdelningen då för byggandet. Och då gjorde vi ett fantastiskt fint avtal till, till en organisation inom tredje sektorn, folkhälsan. Och det där som för det första var billigare per dygn än vad det kostar här i Nykarleby. Plus att anhöriga och åldringarna var till och med mer nöjda med den service och den hjälp som de fick där. Så jag tycker att vi ska... Missförhållandena är absolut fruktansvärda och borde inte få. En skribent, professor, vad han nu var från Jyväskylä, sa att han hade räknat ut att om man skulle satsa lika mycket per invånare på äldreomsorgen i Finland som Sverige och ge 1 miljard till i Finland, då skulle vi ha klart. Men hur är det i Sverige, fast de har 1 miljard mer? Så har det fullt med missförhållanden där också. Händerna räcker inte till. Och vi ska inte inbilla oss att det är enbart inom det privata som det finns missförhållanden. Att sätta en siffra och sen kommer det några spöksiffror. Vi kan väl inte vara så naiva att vi tror att det här är bara någonting som har hänt på vissa ställen. Det här finns inom dagvården också i Finland. Den kommunala dagvården. Det finns människor som aldrig dyker upp. Lika på sjukhus. Och det finns missförhållanden på alla ställen. Däremot håller jag med min tretosyster Aja Ström, som jag har haft många diskussioner med. Men fast vi har haft olika åsikter, så hennes inspektionstid, som var mycket illa omtyckt inom våra kommuner, så det där, så hade hon ett mål om att hitta lösning. Inte att komma för att stänga, utan att hitta lösningar. Och på det, den punkten som statsmakten har förändrat det här inspektionsansvaret. Det är lite fegt att bara sätta över det till kommunerna, som man nu säger. Och som man också sa, att kommunerna inte kan upphandla. I Kristinestad är det ju inte ens frågan om någon upphandling. I Nykarleby är det inte heller frågan om en upphandling. Det är frågan om vårdsedlar som vi har ropat efter. Och varje år när bokslutet kommer, så sitter denna församling också och säger att det är för dyrt. Det är för dyrt. Vi måste få ner kostnaderna. Så vi har också sparat för att göra större vinst. För vi vet enligt siffrorna, det är ju inte nya siffror, om att den äldre befolkningen blir fler och fler. Och statsmakten har sina kalkyler och siffror som de inte har räknat om, beroende på ortens egen struktur. Vilket man borde göra för att den skulle bli riktigare. Så det där, jag tycker att det är en bra plan och det är viktigt att vi har en plan. Men statsmakten kan inte heller ta ifrån sig sitt ansvar vad gäller att ha den här inspektorsrollen. För den har varit bra, fast det är inte roligt när man har olika åsikter. Men om målet är att man vill hitta en lösning, så är det viktigaste. Roger Frostdal. Ordförande, bästa fullmäktige, tack Bo Kronqvist. Det var bra. Det är det här som vi har haft som mål under alla dessa år. Vi har hört i det här Jakobstad. Vi har försökt bevara Nykarleby självständigt, fast vi har haft Jakobstad som en värdkommun för social- och hälsovården. Och vi har kämpat för att det här, vi ska kunna bibehålla den goda service och den goda vård som vi hade före vi får med. Då sammanfattar jag bra, Bosse. Vi får till det här, om vi får tillbaka till det här, så att säga, diskussionen om det här privata. Idag
med det här som det har gjort, det här olika vinstdrivande företagen, så visar nog ändå att det är ju helt klart att det är någonting som felar i systemet. Och i den andra tror jag nog att i Finland så är vi nog helt klart alla uppmärksamma på det, att vilken övervakare som ska göra det, eller vilken stad eller kommun, det liksom kommer nog till minnas det här och vara rädd just för det här. Men faktum är det här plan. För att det här, jag ser i varje fall det som var byggt och det som är just med det privata idag, det som är privata idag, nu är ett komplement för Nykarleby och för det här verksamheten som ger inom social- och hälsovården. Det privata är ett komplement. Och just med att vi det här godkände det här plan, så står det på 2021 en kortvarig ökning av serviceboenden, det kan lösas genom köptjänster och servicesedel. Vi godkänner här att liksom vi vet att det är ett komplement till helheten idag som vi behöver. Vi har mycket åldringar och vi behöver ha, då vi ser det här statistiken gör, att vi behöver ha privata. Vi slipper inte ifrån det. Och det som har varit tidigare privata, det har skött bra. Vi har haft Flora hemma som var exemplarisk. Och nu kommer vi att få en till. Vi pratar om det här effektiv serviceboende. Vi har Hagalund med 28 platser. Vi ska minnas att vi fick lägga 23 platser som är demensboende där också, som ska rymma sig i samma Hagalunds ålderdomshem. Så vi har ett bredt spektrum, om man får kalla det, för det här åldringsvården i Kaleby, som vi tar hand om. Så vi ska nog välkomna ändå det här privata som har varit i satsningen i Kaleby. Nu kommer det säkert efter det här veckans skriveriet. Det kommer också att vara till mötesgående och vilja ge den bästa service som de kan ge. Tack. Eller fler. Herr ordförande, jag tror att i sak så är fullmäktige fullständigt enig, och vi diskuterar egentligen politisk retorik, hur vi ska uttrycka och behöver vi ha en kläm eller inte. Jag tycker att planen är bra, och här är vi väl allihop överens om. Här har gjort ett gediget arbete, planen lyfter upp till utmaningar vi har framför oss och lösningsförslag till det. Jag tycker inte att man skilt behöver betona och ställa att stadsstyrelsen i Nykarleby ska samarbeta med social- och hälsovårdsnämnden i värdkommunen Jakobstad. Det gör vi ju självfallet hela tiden. Och självfallet, om vi godkänner en plan, så utgår vi från att han följs och att vi får hörrapporter på hur han uppföljs. Så jag tycker att det är på något sätt självklart. Och genom den här debatten som vi har gärna, så visar vi ju att det som är viktigt är att våra åldringar får han vård de behöver. Vi vet att köerna är lång i Nykarleby. Vi vet att det finns folk som bota hem som inte skulle vilja bota hem. Och så vill vi ju inte ha, och det jobbas på hela tiden. Det som jag vill lyfta fram är att ännu i den här diskussionen, det som stadsstyrelsens ordförande tog upp i sitt första anförande, betona anhörigas roll. Och det här är någonting som vi behöver förstå vad det betyder också. Då andelen åldringar växer, så var det viktigare och viktigare att de som bara har en anhörig som kan hjälpa dem, så förstår vi att han, det guldkanten som vi ofta pratar om, han måste komma från anhöriga. Vi kommer inte att ha resurser att erbjuda när mycket mer än han basvården från det offentliga. Vad betyder det här då? Jo, att de anhöriga är ju nine.
Och vem är det? Jag heter de samma människorna som skulle behöva ut i arbetslivet och förtjänt den i skattemedlen som vi ska betala åldringsvården med. Jag har en gång försöka prata om hamburgargenerationen. Prata om oss som är 40 idag som kanske har både små barn och åldrande anhöriga att ta hand om. Här finns det kanske inte så mycket förr i världen då folk fick sina barn tidigare. Men ju senare folk får sina barn så krockar de här två. Man har ett vårdbehov både av barn och av åldrande föräldrar på samma gång. Det här var en utmaning då man samtidigt förväntas göra maximal insats i arbetslivet och förtjäna de här skattemedlen. Det här kommer att vara nya utmaningar som den här utvecklingen för med sig. Och därför, bästa Nykabiboar, så är det viktigast vi gör för åldringsvården att se till att vi har en ekonomi i skick. Att se till att vi har all Nykabiboa som doggar till ska vara i arbete så länge den bara kan. Och se till att allihop drar sitt strå till stacken så vi har en ekonomi som står på stabil grund så att vi klarar av den här utmaningen. Så vi klarar att ge våra åldringar han värdiga ålderdom som det är värd. Så, som Svenska Folkpartiet emellanåt brukar säga att, om välfärden, att kakon ska bakas innan hon fördelas. Så jag gäller i allra högsta grad. Vi ska se till att vi får baka hund i kakon, att vi har att ta och, som vi sedan kan dela ut åt de som behöver. Tack. Stefan Köber. Bästa ordförande, en liten replik till det här ännu. Det är naturligtvis så att statsstyrelsen ska följa med det här. Men om jag har uppfattat rätt så är statsfullmäktige i alla fall den högsta beslutande organet här i stan som kan ge lite signaler att poängtera det här, att det här är viktigt. Och till Bosse Kronqvist där så är det viktigt att, som vi brukar säga, skilja på limonad och grispengar. Då man pratar om att privata alternativ är bra, och vi ska försöka, men det är ju problemet med offentliga och privata. Det är ju det. Att privata är ju inga välgörenhetsorganisationer. Det är därför att det ska ge vinst. Och så frågan då, har vi så mycket skattemedel så att vi kan dessutom för att vi ska ha en effektiv åldringsvård också ha det här ge vinst i bolagen. Och det är ju det här som är det här problemet i hela landet som diskuteras. Ska vi ha en offentlig sektor som nog är, kan vi ge vinst om vi sparar, men då går inte pengarna till något skatteparadis utan då har vi det här. Och det är ju den här frågan, hur ska vi sköta det här välfärdssamhället som vi har? Ska vi ge privata bolag möjlighet under ansvar? Så gör vi det. Men då ska vi vara rädda också på att deras största ambition är att göra vinst. Och så ska det vara i privata företagsamheten. Tredje sektorn däremot, du nämnde folkhälsan här, så det är ju viktigt. Tragiskt är ju bara att det omdiskuterade bolaget nu startades av Röda Korset. Men sen så såldes det. Men det här är ju, vår ambition var här bara att försöka ge en sorts viljeutning för fullmäktige. Att se nu till att det här bara att vi inte bara litar på att det kommer hit vårt bolag. Statsdirektör Mats Brandt. Ja, bästa fullmäktige ordförande, jag tänkte bara några förtydliganden från egen sida kring det här med processen och tågordningen för beslutsfattandet. Och som framgår av beredningen till ärende så ser ni ju att det är social- och hälsovårdsnämnden som för ett år sedan ungefär har tillsatt en arbetsgrupp för att ta fram den här planen. Och den är ju de facto lagstadgad. Så man kan skilja lite på det här att ansvaret att utföra social- och hälsovården hör förvisso till värdkommunen Jakobstad och vi har samarbetsavtal med dem. Men ansvaret att utföra den här planen, så den ligger fortsättningsvis på kommunerna. Och det är därför som social- och hälsovårdsnämnden själv har skickat hit den för godkännande. Att det handlar om en
tolkning i den här lagparagrafen att det hör till att varje kommun i sin strategiska planering har diskuterat och godkänt en sån här plan. Så att det är som en nyansskillnad här kanske och ett litet förtydligande till tågordningen för det här beslutsfattandet, att varför den finns här ikväll. Och jag upplever också i det här fallet att processen har varit ganska grundlig. Det märker man av att det är ett bra dokument som beskriver utmaningarna på ett realistiskt sätt. Att den tar ju faktiskt upp de här problemen och flaskhalsarna som finns. Och jag upplever att ambitionen är det att vi ska söka gemensamma lösningar på det i social- och hälsovårdsverkets regi bland annat. Men här finns också utrymme för andra att vara med och främja de äldres välbefinnande. Avslutningsvis så vill jag också säga några ord om det här hälsningen till stadsstyrelsen. Och jag vill påminna om det att det ingår ju väldigt tydligt i våra samarbetsavtal med värdkommunen och verket att vi för regelbundna diskussioner. Så att det här görs ju på årlig basis, så har vi tät dialog med verket kring verksamheten. Och speciellt för planeringen framåt, så för egen del så kommer jag att lägga det här bakom örat och vi kommer garanterat att föra en tät dialog. Men som sagt, det hör till våra rutiner nog och baserat på existerande samarbetsavtal att vi ska ha det. Så det är ingenting nytt. Jan-Erik Frostdahl. Herr ordförande, bästa ledamöter. Som en kommentar till det som stadsdirektören här sa, så min uppfattning är och förblir den att ansvaret för social- och hälsovården, sjukvården i den här regionen åligger värdkommunen Jakobstad. Den förverkligas av en social- och hälsovårdsnämnd som är tillsatt av, inte oss, utan stadsfullmäktige i Jakobstad har tillsatt den nämnden. Och jag kan inte säga att den nämnden skulle helt plötsligt börja rapportera till oss om det ena eller det andra, utan de rapporterar naturligtvis till sin huvudman, stadsfullmäktige i Jakobstad. Det finns ju inget, men hur skulle det annars kunna fungera? Det blir ju fullständigt kaos. Att det är en hit och en dit och ingen vet vem som beslutar. Jag vet vem som beslutar, det är fullmäktige Jakobstad och besluten bereds av social- och hälsovårdsnämnden. Där vi har ett antal medlemmar som man kan försöka påverka. Och sen lyckas det eller så lyckas det inte. Följande skede, när landstadsreformen förverkligas, så flyttas det här ansvaret, huvudmannaskapet, till landskapet. Som då med viss osannolikhet rapporterar någonting till oss också. Men det är jag inte så speciellt säker på. Att det här är liksom den juridiska strukturen. Och man kan inte frångå den. För då kommer man in i någonting som kallas kaos. Man måste följa den juridiska strukturen när det biter till och blir ett skarpt läge. Om vi skulle alla ha hur mycket pengar som helst, så skulle det inte vara något problem. Vi skulle dela lite hit och lite dit, men det kan inte fungera på något annat sätt än så som den juridiska strukturen är uppbyggd. Och den är faktiskt klar och entydig. Ni har inte en enda anställd som kan göra någonting åt social- och hälsovården eller sjukvården. Inte en enda.
De är alla anställda av staden Jakobstad. Så när de går till sin arbetsgivare så kommer de inte till vår stadsdirektör. Utan de går till stadsdirektören i Jakobstad. Så är det. Så vi ska inte, det är ju självbedrägeri att tro att det kan fungera på något annat sätt. För det kommer aldrig att fungera på något annat sätt. Så länge vi har den här juridiska strukturen. Det är möjligt att vi kommer att ha en annan någon gång, men den kommer att vara ännu mer centraliserad. Och vår roll blir ännu mindre. Men vi har ju dock, tack och lov, förskolan och skolväsendet att ägna oss åt. Och trafikmärken i centrum. Jag vill påminna fullmäktige om att vi diskuterar planen i den här paragrafen. Ronny Ingman, varsågod. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige. Elli och Mats säger att vi har ett aktivt samarbete och en kontinuerlig dialog med Social- och hälsovårdsverket i Jakobstad. Här har vi it. Jag tror det var för 6 år sedan han var det senast in och pratade i den här stadsstyrelsesalen. Och här är vi efterlyser med den här texten att stadsstyrelsen ska ha en aktiv roll i vilken service vi har. Och vilken resursering. Och vi har ju det olyckliga upplägget att det är stadsstyrelsens ordförande som är medlem. Och det är fullmäktiges ordförande och vice ordförande. Och de har kanske inte så stort intresse av att övervaka sig själv och ifrågasätta. Stefan Gran är inte. Är Stefan Gran? Mm. Nu men, ja, okej. Okay. Okej, okay, no, men vi har det inte som inte. som vi kan övervaka. Ja, men oberoende så är det ju stadsstyrelsens ordförande sitter med i nämnden, så på det viset så finns inget större intresse av att övervaka sig själv. Så därför så efterlyser vi en aktivare roll från stadsstyrelsens sida, att hela stadsstyrelsen är ansvarig för de här frågorna. Sen så säger Roger att privata ska vara ett komplement och det håller vi med om. Men vi anser att genom att vi nu bara väntar på att externa operatörer ska ta i bruk sina hem och så är det mer än ett komplement. Det är en stor del av åldringsvården eller effektiverade serviceboendet i Nykabi. Så där vi helt enkelt bara sitter och väntar på att det är andra aktörer än vi själva som ska verkställa. Och sen det här. Förstås, som svar till Jan-Erik så är ju det här mycket, mycket mer än bara social- och hälsovård i den här rapporten. Att det berör alla nämnda så det behöver hit och det behöver godkännas och det behöver ut i vår organisation hur vi ska befrämja äldres välmående. Och ansvaret är alltjämt vårt. Det kan man inte ge åt någon annan utan det i lag vårt ansvar. Tack. Maria Palm. Ja, bästa fullmäktige, bästa ordförande. Jag tackar för en livlig diskussion och vårdsamarbete ska man kunna diskutera flera timmar och äldreomsorg blir bara mer och mer intressant ju längre jag studerar det och håller på med det. Det är sant som Jan-Erik Frostdahl säger att det är stadsfullmäktige i Jakobstad som har det sista beslutande i de här frågorna. Och att alla är anställda av staden Jakobstad. Men jag tycker inte att det är sant att vi inte kan påverka. Jag tar mitt uppdrag som medlem i social- och hälsovårdsnämnden på allvar. Det är ingenting som jag sitter och leker och lyssnar på. Att vad hittar de på i Jakobstad nu?
vi och kan påverka här. Vi har påverkat många gånger, som Bo Kronqvist stod upp. Det är vi som påverkar att vi har kvar vår Nykarleby vårdavdelning idag. Vi har haft många diskussioner kring hemvården i Nykarleby. Vi har haft många diskussioner om effektiverade serviceboendena i Nykarleby. Och jag tycker att staden Nykarleby så välkomna näringsverksamhet. Och vi har välkomna också Attendo till Nykarleby. Vi har gett dem byggnadstillstånd och vi välkomnar övrig verksamhet. Privata boenden är inte bara de som ska ha vinst. Privata boenden är också Florahemme. Privata boenden är Nykarleby sjukhem. Vi kan kalla den för tredje sektorn, men det är ändå privata. Så vi ska inte dra alla över en kam, tycker jag. Förresten, så den 16 andra så är det öppet hus på Attendos boende Haga. Mellan 13 och 15. Så jag uppmanar alla att gå dit och se hur det ser ut. Själv har jag inte varit där och själv har jag inte möjlighet den 16. Men jag hoppas att jag slipper dit en annan gång. Och vi blir varje år, vi får alltid ha utlåtande om vår budget. Det är vi som säger att får budgeten öka till i år, tillåter vi en höjning av budgeten och så vidare. Det är inte fullmäktige i Jakobstad som säger det åt oss att nu ökar er budget med 4% till exempel. Och det här under mina år så har det här respekterats i den budget som Social- och hälsovårdsverket gör upp. Det var lite olika inlägg från olika diskussioner nu. Mattias Kass. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag tycker också att det här kommer lite av ur från ämnet då vi diskuterar den här planen. Men jag vill också påminna och belysa om att det här valet som Social- och hälsovårdsnämnden tidigare har gjort, att man har gjort ett val att ta i bruk servicehelar för det här effektiverat serviceboende. Det betyder att man minskar, gjort det linjevalet att man minskar, att man köper platser av utomstående aktörer. Och istället sköter det via servicesedlar. Och det där så får vi ju en form av valfrihet för användarna. Det finns alternativ till det här offentliga. Och det här görs att det då skapas platser till exempel eller alternativ i Nykarleby. Och för framförallt Nykarleby bor. Så på det här sättet så finns det nu möjligheter att få den här serviceformen i Nykarleby. Och det viktiga tycker jag att man skulle se till att då det finns de här verktygen, instrumenten, att också bereds budgetutrymme, att det här också kan fullföljas fullt ut. Så att det här valet att man har tagit i bruk servicesedlar och vill använda andra aktörer utöver de här egna, så det har gjorts långt tidigare. Tack. Jan-Erik Frost då.
Herr ordförande, bästa fullmäktige. Ännu en gång. När ni godkände budgeten för det här året för då social- och hälsovården och sjukvården, så godkände vi bara en klumpsumma. Ingen av er visste vad som fanns bakom den. Det var 20, ungefär runda slängar 20 miljoner. Lite mer kanske. Men ingen av er visste vad som fanns bakom de siffrorna. Vi var fullständigt omedvetna om det. Och vi kommer att förbli fullständigt omedvetna om det. För vi får inget bokslut som säger hur de här pengarna har använts. Så är det bara. Och, och det kommer inte att bli annorlunda. Visst får vi bokslut. Inte får vi det. Visst får vi varenda. Nu har jag modet. Okej? Okay? Och det där, så att inte vet vi någonting om vad som händer. Vi vet faktiskt inte. Och några som Ingman var inne på, inte de besökte oss ofta och berättade vad det ingår i den här summan. Som är den största enskilda summan i budgeten. Och den största enskilda summan i bokslutet. När det sen gäller, jag måste kort kommentera det här med, som man i Sverige kallar vinsten i välfärden. Det är naturligtvis så, och det var väl också i dagens en artikel som visar, eller vad det är igår, att Finland är ett land där en väldigt stor del av åldringsvården är borta från den offentliga sektorn och sköts av privata aktörer. Sen är det då faktiskt så att den här vårdbranschen, läste jag en artikel i Helsingin Sanomat i tisdags. Alltså vinstnivån är inte speciellt hög. Den är till och med ganska olönsam. Och detta trots att man då kör med underresursering och annat, så har man en vinstprocent som är under 10%. Vilket är ganska lågt, om man ser det ur en business-synvinkel sett. Och det ska man ju göra för att driva business. Alltså, vårdsektorn är inte så överdrivet lönsam som man i det offentliga i tidningarna har låtit påslå. Och det förstår ni säkert alla, att det här Attendos vårdhem som finns där längs Östra Åvägen, det är definitivt inte lönsamt. För de har inga inkomster. Men de har ju en fastighet som kostar. Så men däremot, det som har hänt är förstås det att ett antal människor har gjort sig rika på att man har först ihop en massa mindre bolag. För att göra dem intressanta för utländska placerare och andra placerare. Men i väldigt stor utsträckning inhemska placerare, olika försäkringsbolag. Men för att de ska på lång sikt vara intressanta som placeringsobjekt, så måste de bli lönsammare än vad de nu är. Och då är det förstås så att man måste fråga sig varifrån ska de pengarna komma. Och det kan jag säga att det då från er, det är ni som ska bevilja de pengarna. Det kommer inga pengar uppifrån, utan det kommer från skattebetalarna, och skattebetalarnas pengar hanterar politikerna. Men det är en vanföreställning att den här vårdsektorn skulle liksom vara fruktansvärt lönsam. Den är inte det. Kanske det blir den i framtiden, om vi har råd att betala. Nu har jag ett fler på listan, som betyder att vi avslutar diskussion. Och under diskussion så har kommit ett förslag om en åtgärdsmotion från den här SDP-gruppen. Så det betyder att vi röstar. Det heter åtgärdsmotion enligt
enligt förvaltningsstadgan förkallas kläm. Och stadsstyrelsens förslag till fullmäktige att vi godkänner planen för den äldre befolkningens välbefinnande så är ja. Och åtgärdsmotionen så är nej. Är det klart? Vi röstar. Blomqvist Robert. Ja. Kallén Anna. Nej. Flen Elli. Ja. Rostal Roger. Ja. Överfors Mikael. Ja. Rostal Blomqvist Siv. Ja. Kran Stefan. Ja. Olofsen Fritz. Nej. Heger Carita. Ja. Hägglom Anneli. Ja. Ingman Ronny. Nej. Jansson Bengt. Ja. Karl Thomas. Ja. Chengo Anna. Ja. Kronqvist Bo. Ja. Lavast Sören. Ja. Lindgren Marlene. Ja. Lindvall Mikael. Ja. Nyholm Stil. Ja. Nylund Elin. Ja. Kass Mattias. Ja. Palm Maria. Ja. Frostdal Jan-Erik. Nej. Sjöberg Stefan. Nej. Sjöblom Joel. Ja. Wiklund Tom. Ja. Och Wikström Karl-Erik. Ja. 22-5 för ja. Det betyder att stadsfullmäktige som har godkänt planen för den äldre befolkningens välbefinnande. Då har vi det här tre motioner. Och vi tar först Anneli Häggblom. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det här var ju ganska passligt. För min motion så handlar om personalens välmående. Jag har just pratat om det äldres. Och nu kommer jag att nämna några sektorer. Men det här så tycker jag ska gälla all personal i hela Nykarleby stad. Även stadsdirektören. Motion. Med personalens välmående. Som vi alla vet har Nykarleby och hela regionen i många år haft en låg arbetslöshet. Det är en positiv utveckling att så många har ett jobb. Men det har också en baksida. Vikarier. Speciellt inom bildningen och småbarnspedagogiken samt kök och städ har det varit en synnerligen besvärlig höst. Det är personalen som inte alls haft någon sjukskrivning borde belönas på något vis. De har ställt upp och tagit extra timmar, dagar och hjälpt till att få jobbet att fungera. Med dessa dagar ska också tas ut i ledighet. Och då är man tillbaka på ruta ett. Vem ska vikarera för en ordinarie när ordinarie personal bör vara ledig och det inte finns några vikarier att tillgå. De som inte varit sjukskrivna ens en dag per år borde belönas på något sätt. Till exempel genom att få en heldags friskvård, en gratis kurs i någon av Arbis motions- eller jumpakurser. De som varit sjukskrivna endast några få dagar per år, 57 till exempel, kunde få en halvdags friskvård eller motsvarande. Vi arbetsgivare för Nykarleby stad bör ta bättre hand om vår personal. De orkar inte arbeta över 100% hur länge som helst. En glad, frisk och nöjd person arbetar mycket bättre och effektivare än en trött och missnöjd arbetstagare. Det blir i längden billigare att belöna våra anställda än att ständigt söka och anlita olika vikarier. Pensala 31 i första 19, Anneli Häggblom. Tack för det. Sören Lavast. Ordförande, bästa fullmäktige.
Jag hade bra tid till filosofie Jari före julen. Jag har kommit en motion då, som heter motion om cirkulär ekonomi, klimatsmart energi och dess framhållning inom Nykarleby stad. Efter att ha följt med debatten inom media de senaste tiden angående cirkulär ekonomi och förnybar energi förundrar jag mig varför Nykarleby stad håller så låg profil inom ämnet. Jag deltog i SFPs partikryssning och där var klimatdebatten en av de mest springande punkterna inför vårens riksdagsval. Jag tycker Nykarleby bör lyfta fram sina potentialer i klimatpåverkan på ett mer synligt sätt än vad som görs idag. För idag framkommer inget nämmer från stadens sida i frågan. Inom staden finns hela paletten med förnybar energi. Vi har vattenkraft, vindkraft, biogas, bioenergi, biodiesel. Varför inte använda denna palett som ligger helt i tiden mer synligt i och med den allt starkare klimatdebatt som pågår runt om oss? Staden Karlby kunde undersöka hur mycket befintliga förnyelsebara energikällor förbättrar klimatet inom nära området och använda detta i profileringen av Nykarleby som den klimatsmarta staden i Finland. Med denna profilering skulle Nykarleby lyfta sitt anseende avsevärt över genomsnittet även i denna sak. Jeppo 31.1.2019 Sörelavast. Tack för det. Siv Frostdahl Blomqvist. Tack ordförande, bästa fullmäktige. Vi har diskuterat en hel del kring vård här idag och den här motionen berör också det. För utan händer i vården så har det inte heller någon som tar hand om oss, varken om vi är gammal eller ung eller om vi har motionerat hur mycket som helst. Så min motion går ut på hur får unga Nykarlebybor att söka sig till vårdyrken i Nykarleby? Idag i Nykarleby ses en ökad svårighet att hitta behöriga personer till de olika arbetsplatserna inom vård som erbjuds i staden. Från Social- och hälsovårdsverket ges tydliga signaler att det inte finns tillräckligt antal närvårdare som bor i Nykarleby eller de har sökt sig till andra branscher. Ansvariga lärare på Yrkesakademin i Pedersöre berättar att endast ett fåtal Nykarleby-unga söker sig till närvårdarutbildningen i Pedersöre. En orsak sägs vara att det inte går någon direkt bussförbindelse mellan Nykarleby och Pedersöre. Alltså till Bennes. En ung 16-årig Nykarlebybo ska vara väldigt motiverad att bli närvårdare för att börja studera i Pedersöre. Busstransporterna går först till Jakobstad och sedan vidare till Bennes. Samma procedur på eftermiddagarna. Det är ett viktigt hinder att röja undan. Det finns säkert andra orsaker också. Vi har bland annat många bra arbetsplatser i Nykarleby inom andra branscher och låg arbetslöshetsprocent. För att få närvårdare till social- och hälsovårdens enheter i Nykarleby behöver rekryteringen börja med att de unga söker sig till vårdutbildningar från Nykarleby. Trafikhindret behöver lösas och mer information om yrket och utbildningsmöjligheter ska ges till de unga. Grundskoleelever kan på olika sätt uppmuntras att söka praoplatser på social- och hälsovårdens enheter i Nykarleby för att upptäcka vårdyrket. Där har studiehandledarna en central roll. Jag vill därmed med denna motion att Nykarleby stad i rask takt utreder möjligheter med logistiken till och från närvårdarutbildningen i Pedersöre och att Nykarleby stad ska arbeta på ett brett plan för att unga Nykarlebybor kan och vill välja vårdyrket. Det är mycket, mycket viktigt för unga arbetstagare inom vårdyrket. Det gynnar alla i Nykarleby att vi har tillräckligt utbildad vårdpersonal. Tack ska ni ha för ett aktivt fullmäktigemöte. Mötet är avslutat.